Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter och ett specialavsnitt där vi idag ska tala med Brandon Mitchell som precis har kommit hem från Ukraina. Straight and the left, then the right. Välkommen Brandon. Hej. Hej. Jag tänkte först att du ska få berätta vem du är. Vem är jag? Brandon. Nej, jag växte upp i Kanada. Under coronatiden flyttade jag till Sverige. Jag har en sambo. Jag bodde i England många år. Och det var, vi träffade på nätet, såklart. Och under corona, mitt företag, jag jobbade i utställningsindustri. Och vi gick i konkurs. Så det var inget som... Hur säger man? Hållade mig... Hållade kvar? Ja, ja. Jag bestämde, okej, då ska jag flytta till Sverige med Lisa. Och ja, jag bodde här, det var 2 år. I don't want to blow sunshine up your ass here in Sweden. Men jag var jävligt tacksam för allt jag upplevde här. Jag pluggade svenska. Det var skitbra. Jag var jättestolt över alla mina framsteg. Till exempel... Jag passade en anställningsintervju på svenska som betalade mer pengar. Så därför jag kunde betala mer skatt. Yeah. Hur svensk. När kriget började. Allt i mitt liv det förändrat. Ja. Vad var det som fick dig liksom att när nu åker jag ner? Om jag är ärligt. Helt och kalligt. Jag gick in i armén i Kanada när jag var 17 år gammal. Och fanns möjlighet att överleva till brittiska armén. Men jag hade många problem med alkohol. Och jag var en alkoholist och narkoman efter 3 år. Jag åkte inte till Afghanistan eller Irak och jag kände mig lite skämmus faktiskt till jag var kanske 26 år. Jag undrade hela mitt liv kanske how could it have been maybe different, like no regrets but sånt har livet. Men när kriget började i Ukraina. Jag var fixad, jag var besatt med tvn, med min telefon, med jag tänkte på världens tredje världskriget, okej? Okay? Och jag tänkte på mina vänner. Ja, det är en bakgrund, men genom jag kände tredje dag av kriget, president Zelensky bad om alla som var villiga att åka ner och hjälpa med... i militär, kanske humanitär, det var lite ospecifikt. Men till mig, jag tänkte, jag kunde inte sova. Jag var besatt. Vad ska jag göra? Vad kan jag göra? Men jag sa inget till min sambo, mina vänner. Jag har inte bestämt helt och hållet. Så jag måste hålla käften först. Men efter 3 dagar. Jag ringde till min faster, som är min mamma faktiskt. Och det är lite personligt, men jag gråtade. Jag sa att jag måste åka ner. Jag vet inte vad kommer att hända, men jag hoppas du är stolt. Jag var en liten skit när jag växte upp och när jag var 20 år, 22. Men jag hoppas att du är stolt över mig. Och därefter, jag var inte rädd. Jag bestämde att jag ska åka ner oavsett vad kommer att hända. Det är lite svårt för jag är inte en medborgare här i Sverige. Jag ringer till Migrationsverket varje dag, varje morgon, jättebittigt. Och en dag de svarade till mig. Alltså, jag måste åka ner. Nej, du kan hjälpa Ukraina här i Sverige. Och vad ska jag göra? Skänka lite pengar till Röda Korset. Nej, fan inte. Anyway. Jag var ovillig att skapa en Facebook-konto. Så jag bad om en vän. Kan du kolla på ukrainska ambassaden? Kanske 3 dagar senare.
en kille ringde mig. He said, vad är din erfarenhet? Militär till exempel. Okej, okay. Jag ska add till en signal group. Signal, vad är det här? And I was like, ah, det funkar som WhatsApp, men det är lite säkert. Yeah. Okej. Okay. Så där vi snackade kanske 150 killar, minst. Ah, när ska du åka ner? Ah, nästa månad, nästa månad. Det var det samma. Ja, hur många pär strumpor tar du med? I was like, fuck. Sorry, förlåt. Det var en kille jag snackade med. Jag sa, då ska vi snacka på videocall. Han var lite bekant. För han gav en intervju, anonym, på SVT. Var du den killen, den ex-snut från Uppsala som såg upp i polisen? Så ja, det var jag. Jag sa, wow. Jag sa, okej, när ska vi åka ner? Vi tänker på 13 mars. Jag sa, ja, men jag har något att fixa först med Migrationsverket. Jag sa, uff, lite rörig. Men det var jag. Det var fyra andra killar vi träffade i Krakow, 14 mars. Alla killarna, det verkade att de hade mycket erfarenhet i militär, erfarenhet i Afghanistan och kanske andra länder. En kille var en svensk marin för 8 år. Mm. I was like, wow, jag var civil. Mm. Okay. Så jag kände mig lite... Hur säger man, lite mindre när jag jämför mig själv till alla andra. Men det var den 16:e vi åkte över gränsen. Jag hade en kontakt med en ex-kanadensk soldat inom en vän. Jag sa okej, kanske vi ska åka till Lviv och stanna med honom. Jag var lite rädd. Vad kommer det hända? På gränsen, det var en CNN tent city. Det var helt galen. I Lviv, han hyrde ut att det var en frisörsalon eller beauty parlor i källaren av en stor plats. Skylten står fortfarande. På engelska, the secret place. The secret place, I shit you not. And they were in safe house. Fucking hur iranisk. Det var minst 50 killar. Fyra rum, en toilett. Okay. Men det var allra flesta kommer från Britannia. Britanniska ex-soldater. Afghanistan, Irak. Så jag tänkte, vad ska jag göra för... Jag tänkte på alla mina brister. Okej, jag har ingen krigserfarenhet. Så en kille sa, ja, jag snackade med en kille på Instagram. En ex-special forces kanadensk. Han erbjuder oss att åka till Kiev och join Hospitallers Medical Battalion. Vad är det för något? Det låter cool. Jag sa, okej, men kanske det är bäst att jag stannar här i Lviv. Kanske jag kan jobba med humanitär konvoj. Jag var rädd. Jag var ovillig att ta ansvar för en annan kille i kriget. Min, hur säger man, imagination. Jag kunde inte föreställa om jag är inte en special forces underwater knife fighter. Vad kommer det hända? Jag var rädd att ta ansvar. Så jag stannade en vecka minst och en kille sa, är det någon som är villig att åka till Kharkiv med en humanitär konvoj? Och jag sa, det kan jag göra. För jag tänkte, Kharkiv är kanske närmaste stan till Rysslands gräns. Så om jag kan göra det, i princip... Jag kan göra allting. Så det var it was a challenge. Yeah. Så jag sa, kanske det är bäst att jag tar chans med armén. Detsamma som med alla mina svenska vänner. Jag ringde till en kille. He said, hur snart kan du åka till Kiev? I said, imorgon. Och i Secret Place,
Det var en transit point. Många, många historier, många som ljuger. På första kriget fanns många killar som åkte ner med andra motivationer, ska vi säga. Men jag sa, okej, jag ska ta en chans. I nästa dag, det var två svenska killar, mina vänner, och Oleg. De hämtade mig i Kiev. Man kunde höra i bakgrunden. Det var lite surreal. Jag kommer ihåg, det var en tjej från Amerika, en hukoterska, som hette Rebecca. Och hon tog initiativ. Hon skapade en engelsk kurs på medicinska, taktiska medicinska. Så det var 10 dagar. Jag pluggade 12 timmar per dag. Jag lärde mig om allting taktiska medicinska. Till exempel, hur jag säger på svenska, catheter. Jag sa, det är lite, jag var lite rädd. Jag kommer ihåg första gången jag försökte på en kille som 50-åring. Yeah. Det var okej, men I screwed up his arm pretty bad. Den nästa dag jag försökte på Rebecca, en kvinna. Och när jag såg blod på en kvinna, jag var så här, men det blev bra efter en steg i taget. Yeah. This takes time. 20 minutes. Cool, calm. Plus. What you've just done, as he will live. De bestämde att ha en intervju med alla utlänningar. Okay. Så det är en ukrainska tjej med laptop i mellan och en ex-special forces britanska i amerikanska. Och jag sa till mig själv, vad kommer det hända oavsett i Ukraina? Jag ska inte ljuga. Allting. Jag måste vara ärlig för kanske en annan killes liv. Det är bättre på mig. Yeah. Okej, de frågade, vad gjorde du innan kriget? Det var på engelska. I built kitchens for IKEA. De tittade på varandra. You what? I was like, do you have any military experience? I was like, yeah, I was in the army many years ago. But no combat tours. I was in Northern Ireland briefly. And the Americans said, Northern Ireland, what's that? And the British guy's like, it's like Bosnia in 2000, nothing happened. And the Britannica soldater saw, yeah, he has some experience. He was in a good regiment. And you think to him, well, jag var en del av en bra regiment. And so they I think, yeah, I can do this. Jag kan göra det. He said, vad händer din karriär? I says, well, I screwed up with alcohol and stuff. I've grown up a lot. And they said, okej, har du lust att åka till fronten? Jag sa, varför inte? Okej. Så kanske efter 10 dagar, 12 dagar, Battle of Kiev, det var nästan slut. Så det bataljen bestämde, okej, vi måste skicka lager teams till andra delar av landet. Så min första 2 månader var i Zaporizjzjafronten. Min första 3 veckor var i sjukhuset. Och jag jobbade varje dag att hjälpa alla läkaren med we call stabilization. Så jag lärde mig ganska mycket. Vad är bra pre-sjukhusvård till exempel? Jag lärde mig att administrera narkotika till exempel. Ganska enkelt, men jag lärde mig ganska mycket. Och efter 3 eller 4 veckor vi åkte ner till fronten, en medic position. Jag var lite, hur säger man, is it forvirrad, surprised?
jag tänkte okej, okay, vi ska bo i trenchen. Nej, men det var kanske 4 mil från riskerna. Och vi bodde i huset och väntade varje dag och lyssnade till radio och väntade till en 300 kommer. Mm. En kille som är skadad. Ja. 200 menar han är död. Mm. Okay. Så kanske det var 5 dagar, 6 dagar till den första 300 kommer till oss. Men det är lite surreal för du har artillery, du känner igenom och en ukrainska kille som kunde engelska sa till mig nej, det är 1 kilometer till, 2 kilometer, men jag känner igenom, nej, det här är en 152. Okej, jaha. Men jag kommer ihåg min första 300 som var min 300. Och han dog faktiskt i sjukhuset kanske 5 minuter efter vi lämnade honom. Jag var helt okej, men det nästa dag det var lång igen och jag kände som min faster, en menopausal tjej. Det var, men jag lärde mig ganska mycket från alla 300 och hur vi jobbade tillsammans. Efter 6 veckor någon ringde till min kommander. Det kommer att bli en stor attack mot riskerna. Mm. Och ni måste förbereda sig. Natten innan det attacket började, jag hörde med artillery, grad, kanske 10 timmar. Det var så här, boom, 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 boom. Men det var ukrainska. Mm. Och det nästa dag vi åkte över kanske 1 mil till en position. Och det var Little Shop of Horrors. Det började kanske 3 timmar innan. Och de var väldigt upptagen. I was like, jag kan inte beskriva. I do it in English because I don't want to show disrespect to your audience or them. It was a Soviet community center, like old building. And it ran on a 3-kilowatt antique generator and the lights were bad. And men would come and go and they would drop them on the floor and you'd have to pull the grenades out of their pockets, the radios out of their pockets. You'd have to inspect the tourniquets. Some were still bleeding through because they weren't tight enough. Mm. And they would bring them and throw them on tables, big long tables, not beds. And the anesthesiologists, the doctors would work on them 20 minutes, send them out, and they would come in waves. Jag bestämde att skapa social media efter min första 2 månader. Annars, jag går pengt och jag måste återvända till Sverige. Så jag tänkte jag kunde fundraise. Så mitt lag, vi kunde köpa hjälmar. Hjälmar, okej. Okay. Vi hade 3 mellan oss, men de passade inte faktiskt. Det var like Lego stacks. Med min social media, det var en kille som heter Johnny FD från YouTube som var en YouTube-vlogger som skulle resa runt världen. Men han bodde i Kiev, så jag tänkte kanske om jag skriver till honom, can you shout me på Instagram? Ja, men han ringde mig direkt. Jag jobbade i ambulans i sjukhus. Jag städade upp ambulansen och han ringde direkt och jag sa, Johnny? And I said, behöver du hjälp? I said, ja, men jag ska skänka dig $2,000. I was like, holy shit. Jag förväntade inte, men min social media, det växte ganska snabbt. Och efter 2 månader, det var inte bara $2,000. Det var nästan $15,000. När alla såg kanske att de kunde lita på mig, with the 4-hjuldriv och the generator, du måste visa, I call it proof of work. De skänkte lite mer pengar. Så vad ska jag göra med det? Jag har inget mål. Okej, jag ska köpa Red Bull till alla soldater. Och varför inte då? Men jag är lite duktig också. Jag spelade med känslor.
jag bestämde, jag ska mata alla hundarna. Okej, mer pengar, mer pengar. Jag ljuger inte. Okej, det är ett mål för kriget. Men det verkade att alla människor runt världen, de brydde sig lite mer om hundarna, katterna. Det är lite sjukt när du tänker på det. Dobre, sabačka. Efter att du har jobbat då som medic, du har stabiliserat, du har också hjälpt till att evakuera människor. Ja. Vad har det svåraste varit, alltså det psykologiska i allt liksom? Okej. När man jobbar med armén. Mm. Det är lite rörigt, men det funkar. Vi tänker detsamma. Mm. Okej, okay, men med finns ingen logik med alla civil folken. Vi åkte till en liten by och det var en, hur säger man, it was a shithole. Mm. Okej, okay, och det var ganska, det är mycket gamla människor, va? Ja, gamla människor eller många pundare. Mm. De var inte riksman eller alla som har utbildning och bra jobb och ekonomi, de lämnade det var länge sedan. Yeah. Så jag förstår, okej, okay, i principle. De har ingen pengar, men varje dag det verkade som alla riskerna, de kom närmare. Varför skulle man stanna där? Så det var lite irriterande. Till exempel en kille, om de hade montagning med telefon, de skulle skriva till en volontär, en ukrainsk volontär, and they say, kan du hämta oss idag? Hur många? 4 personer, okej. Okay. Och en handicap till exempel, okej, okay, det är viktigt så du kan planera. Men när du kommer till dem, kanske de bestämmer, nej, vi ska stanna, vi ska stanna. No, I think you might. I actually prefer it that way, yeah. No. Pidra boom. Babushka javelin. Бабулечка, все добре? Коленька, сідь на мона. You can put your seat back now. Давай. Давай. Так, закриваю вас. Щасливо. Дякуємо вас. Дякуємо вас. До побачення. Слов'янськ. Jag jobbade med dem kanske 5 månader, 6 månader. Och jag blev lite kändis. Taxi Donbass. Ja, för mig, jag kan inte förlåta dem som stannar med barn. Mm. Det är oacceptabelt. För du bestämmer för en annan person. Oh my god! My god! Du körde på en mina. Hur har det liksom... Har det påverkat dig någonting? Har du några men av det? Alltså, både mentalt, fysiskt... hur har det gått liksom? Så man måste tänka positivt. Mm. Jag körde över 2 anti-personnel mines. Mm. Och, men det var en miracle för... En meter till, det var en anti-tank mine. Till Kramatorsk, till Dnipro, till Kiev. Allt som allt, det var 25 dagar i sjukhuset. Men jag förstod inte, vad är det? Det är fel med mig. Men min
första 5 dagar, kanske 10 dagar, jag kunde inte gå rakt fram. Okay. Jag snackade som Ingemar Johansson eller kanske jag tänker på Erik Skoglund till exempel. Mm. Like, I was like, vad är det fel med mig? Yeah. Det var lite... It was sad, men det blev lite bättre. Yeah. Bättre. Och så många ukrainskar de besökte mig på sjukhuset. Till exempel en vän, en väns kusin besökte mig med borscht. Yeah. Till exempel minst 15 gånger. Yeah. I was like, wow. Men jag blev lite kändis därefter. Ja. Sometimes driving over a mine could be a good thing. Yeah. No? Da? Da? Da. Нет? Shit. Huilo. Давай. Hop in, let's go. I think the best thing you can do to help Ukraine, if you want, Röda Korset, de hjälper inte. Mm. Okay. Medicine Sans Frontier, pretty good. Men jag tror det är frivillig volontär. Mm. Oavsett, annars de kommer från Tyskland, Sverige, USA, ukrainska. Men om du följer på social media, skänka inte direkt, like, vänta, titta. Om det känns rätt, starta dem. Yeah. En slant, det hjälper. Men kanske du kan hjälpa med din egen kunskap. Mm. Till exempel, the drone project. Yeah. So, om man... If you can be a part, be a part. Yeah. Brian, tack så jättemycket för att du tog dig tid och berätta. Och som sagt, vill man veta mer, då finns dina sociala medier i beskrivningen. Mm. Både Instagram och YouTube, och där kan man få reda på mer vad du håller på med om man vill det. Så tack så mycket för vad du gör och att du tog dig tid. Men tack för idag. Jag är jävligt tacksam till er. Och då ska vi kämpa på. Ja, slava Ukraini. Herojim slava.